Vad tycker ni om miljön? Här är väldigt vackert. Här är säreget. Finns bara här i Bohuslän. Är det ja, jättegott. Här kommer jättemycket folk och vandrar och tittar. Och ja, supervackert. Sen håller de... Det är en förening som håller rent här också. Varje vecka kommer de hit och plockar upp skräp. Och räknar vad det är för något. Räknar vad det är för någonting som flyter i land och så vidare. Här hittar vi en manet. Det är ett av de djuren som för i sig är plast vi skräpar ner. Vi har faktiskt bild på det.